Efter en oerhört lyckad kväll på Pekkaris kök med gästen Henry Ascher så kommer vi nu få se ett litet reportage från tidigare ikväll. Så vi skickar er till vår korrespondent på King's Head. Varsågod. Tack. Här är vi alltså på King's Head och Solala förbereder sig för kvällens Pekkaris kök. Ja, de kommer uppträda nu på Pekkaris kök om en liten stund. Det är slutsålt så att det är ingen idé att komma ner, men ni kan ju ställa utanför ett fönstret och försöka lyssna in. Tillbaka till studion. Ja, så där kan det gå till. Och vad de inte visste då, det var att det blev väldigt lyckat. Pekkaris kök här på 2 lång. Ja, det var allt för TV 2 lång idag. Adjö.